och välkommen till en ny video med oss, Agneta Marco Freedom Living. Just nu så befinner vi oss faktiskt i Amhult centrum i Torslanda. Vi har varit på Willys och handlat och sockermajas där och är lite svängt till det berömda bolaget också. Och nu ska vi faktiskt åka ut i öarna igen, tänkte vi. Vi testar Källö Knippla den här gången. Det gör vi. Ska njuta ett par dagar där. Det är blå himmel idag och jag har inte gått väderprognosen framöver om det ska blåsa eller bli storm och hoppas inte det. Men idag är det i alla fall blå himmel och solsken och riktigt varmt ute. Ja, det är det. Nu åker vi. Ja. Ni hänger med. Och ni hänger med, ja. Yeah. We were made for each other to hold on to. I was carved out of redwood beneath your moon. I was birthed in the mountains under the sun. Something's changed, you can't see my face in the crowd no more. Something's changed, you can't see my face in the crowd no more. We are living the dream together out here on the road, and our love takes center stage at every single show. But lately you've been distant, and I don't know what for. Something's changed, you can't see my face in the crowd no more. Something's changed, you can't see my face in the crowd no more. Nu står vi här i färjekön till Knippla och vi kom precis i grevens tid. Klockan var 15:43 när vi kom hit och 15:45 ska den gå. Så att vi har ett tur. To hold on to, I was carved out of redwood beneath your moon. I was birthed in the mountain under the sun. Something's changed, you can't see my face in the crowd no more. Something's changed, you can't see my face in the crowd no more. Something's changed, you can't see my face in the crowd no more. Måste vara runt här, va? Jag tror det. Nu gäller det att hitta ställplatsen och här ute skulle det vara någonstans. Där finns en skylt ställplats. Ut på den här piren. Jag har aldrig varit där ute med husbil. Vi var här med båt en gång i tiden var vi. Käka på Brygghuset och det vet jag inte om det finns kvar. Jag vet inte om det ligger någonstans. Det var över 20 år sedan. Det är en pir hit ute är det. Här var en skylt ställplats. Hoppas den är öppen bara. Annars står jag bara. Frikampar jag. Gasol har vi. Solpaneler har vi. Det här är någon elstolpe i alla fall. Och... Är det där eller? Jag ska läsa på skylten vad det står. Hamnavgift betalas vid ankomst senast klockan 18:00. Det är på den sidan står det husbilspark. På den sidan. Där är de ju platserna. Då har vi en bra plats här så slipper jag andra klossarna vi backar in, va? Ja. Hur långt in ska vi ställa oss? Du står längst bort eller? Ja. Det är lite jämnare där kanske. Vi ställer oss så backar vi in där mot stolpen där. Bra att det var höga murar bakåt, man inte backar i vattnet. Jag har ingen flytväst i bilen. Hur nära är jag nu? Backar man simma väldigt dåligt. Jag ser inte det. Du, jag ställer mig så jag är innanför sträcken i alla fall. Här kan jag stå. Här står vi bra. Dimmigt var det.
Ut med elsladden och betala i hamnkontoret. Så det är klart. Hej! Hej! Nu har vi landat här på Knippla gästhamns ställplats och det är riktigt magisk kväll alltså. Det vill jag löva. Cirka 3-4 plusgrader. Ja, det är en halvmåne också. Kan vi filma här? Där har vi halvmånen. Fast solen har inte gått ner än. Det är fint. Där borta ligger Björkö gästhamn. Så vi var för en månad sedan någonting. Och det är helt vindstilla alltså. Det är otroligt vilket vacker kväll det är. Och här står vi ensamma på hela ställplatsen. Titta på det här lugnet. Titta bara. Och jag flyger upp Anker och så gnäller lite. Anke. Ja, Anker ja. Det är långt där borta. Och dimman har lagt sig här borta. De försökt här i alla fall ut. Och där borta har vi lite dimma kvar där borta. Där borta ser vi lite dimma kvar. Det är så otroligt magiskt alltså. Gud vad fint det är här. Känns att det är vår i luften i alla fall. Helt tyst är det. Magiskt. Inga bilar eller någonting. Ja, diesel och bensin är öppet dygnet runt. En båttapp på andra sidan. Och där börjar solen gå ner nu. Man kan höra en knappnål falla här just nu. Ja, det är verkligen magiskt här alltså idag. Det är riktigt fint här idag. Vi prickar i rätt helg i alla fall kan man säga, eller hur? Ja, det gör vi. Den här båten heter Ulrika, det förra hette Linda vi åkte med. Så var 2 färger här. De är inte stora med båtarna. Vad tar de? 10 bilar kanske. Mer tar de fan inte. Men det behövs väl inte heller. Nej. Det räcker ju. Vi fick ju plats. Vi tar ju plats för 2 personbilar. Lägg en till här. Kolla för den här fågeln där. Ja, det är väldigt irriterande att jag glömde. Glömde. Jag har plockat ut fiskespön i bilen. Här är det jättefint fiskevatten alltså. Det finns vittling och torsk här. Enormt mycket, det vet jag. Och det är inte långt från bilen. 20 meter från bilen så fiska. Nej, i vår nästa bil så ska fiskespöna vara med jämt och fiskesockorna. Dygnet runt ska de vara med, helt klart. Gud vad fint det är här. Det strömmar rejält här då. Titta vattnet, det strömmar. Och det är riktigt rejält djupt här utanför direkt. Titta där ute. Ja, det är helt magiskt alltså. Helt magiskt är det. Solen skiner på den lilla kobben där också, titta. Och Björkens norra udde där. Ja, det är alltså jättevackert. Och där är det öppet hav där borta. Ja, hamnkontoret låg inte där vid ställplatsen precis, så vi får leta efter den. Jag har ingen aning var det ligger någonstans. Så vi går vidare här och letar efter hamnkontoret. Det ska betalas idag. Och där kommer solen fram igen. Gud vad vacker den är. Titta Netta, vilken magisk sol. Varmt är det ute. Men det känns ändå så att det är vår. Att det är vår. Ja, det gör det. Nu känner vi igen oss här lite grann. Mot den här väggen där. I Gästhamn, där stod vi en gång med vår fritidsbåt. Och våran son var förare på båten för vi skulle ta lite öl och sånt. Det hette Brygghuset på den tiden tror jag, för 20 år sedan. Nu heter det Matjes någonting. Och där satt vi bakom en glasverandan. Där satt vi och käkade. Där. Och då riktigt god mat var det.
Jonny var nöjd. Han kom hemma den helgen och så fick han god mat av oss. Mamma och pappa. Han var 16-17 år någonting. Där körde vi in, kommer jag ihåg. Ja. En gång har vi varit här i vårt liv med båt. Nu känner vi igen det. Ja. Här finns det hjärtstartare med. Turistinfo. Slingan 700 meter. Där. Badbinderiet. Dusch WC. Kortautomat och en pil till höger. Binderiet, Knippla, café och krog. Vi går till kortautomaten och kollar om man kan betala idag. Ja, det var inte lätt att hitta, men vi hittade till slut. Kortautomat, hamnkontoret. Här ligger det cirka 150-200 meter från ställplatsen. Ja, det var ju underbart att käka. Ja, det var gott att käka där då. Vi satt där under glaset där och käkade. Ja, i alla fall då. Nu är biljetterna inhandlade. Och där borta står bilen. Så den här piren man får gå i land då, så direkt till höger då så ligger hamnkontoret. 210 kronor per natt kostar det här den här säsongen i alla fall. Så vi betalar 420 för 2 nätter. Och här ska vi njuta. Eller hur? Jajamän. Njut, njut, njut. Magisk kväll. Ja. Nu har solen gått ner och nu är det lite rosalila här också. Och jag tror bara filma detta, va? För här finns en brygga. Det är så väldigt, väldigt roligt här faktiskt. Detta är en badbrygga. Fiske förbjudet. Ja, vem fan vill fiska där nu? Titta här. Det är ju en bit från land ju. Ska man simma ut dit då eller? Ha? Smart. Nu ska vi till bilen och äta en god sallad som vi köpte på Willys. Så tar vi kvällen sen och så ses vi imorgon igen. Hej då, så länge. Hej då. God middag. God middag. Nu är det en ny dag och vi har suttit och redigerat i husbilen här på Knippla. Och nu ska vi ta en liten vandring här i byn. Det är inte så mycket att se egentligen. Det är inte så stort i det inte, om man säger så. Kanske finns mycket att se, men inte stort i det inte. Så vi tar en promenad här så får ni hänga med på vår lilla rundtur, lilla promenad. Ja, nu är det inte lika vindstilla som det var igår. Och där borta är Nordre älvs inlopp. Bakom den ön där. Där borta någonstans går Nordre älvs inlopp. Så vad det heter på andra sidan där vet jag fast inte. Det finns ett hus där borta ser jag. Där. Tjuvkil kanske. Jag vet inte. Någonting ligger där i alla fall. Men detta är Knippla. Ett vattentorn där uppe. Här är de karaktäristiska sjöbodarna som alla har till sina båtar. Det är lika magisk kväll idag som igår. Men kväll och kväll, nu är det middag ju. Men det blåser lite grann, gör det. Men vi tar runt lite vandring här runt hamnen. Vi ser hur det ser ut. Ja, där borta ser ni vår husbil. Långt där ute på piren. Ensamma är vi. Ingen annan som är här ute på en onsdag mitt i veckan. Den här bänken här, vet inte riktigt vad den är till för, men... Den är nog till för att få ordna fisk. Fiskrens tror du? Ja. Ja, det är en plåtbänk här. Aluminiumbänk är det. Det är ju Gästhamn här med elstolpar hela vägen där. Ja, jag tror att det är någon typ av sånt. Ingen aning faktiskt. Vad det har för funktion. Nu går vi vidare. Otroligt vackert här. Här ligger en prinsessbåt och här ligger hamnen. Och så har vi lite innehamn här. Det är så vackert. Nu var det vindstilla också. Och vårsolen, den värmer på. Otroligt. Ja, människorna som bor här ute måste trivas som fisken i vattnet. Ja, här har de gamla Coop
på Knippla. Tyvärr så brann det upp. Det var riktigt tragiskt händelse faktiskt för cirka ett år sedan. De hade ingen mataffär kvar på Knippla då. Hade de inte. Här är resten av ruinerna. Allt har de fraktat bort. Det är bara plattan kvar här. Men de har satt upp en provisorisk butik där borta vid hamnen då. Med lite baracker och sånt. Så att de har en mataffär åtminstone på den här ön. Det var viktigt. Tänk åka och färja in till fastlandet eller till Öckerö och handla. Det går ju inte. Det finns en massa pensionärer som bor på den här ön. Det var riktigt stort bakslag för de stackars Knipplaborna. Ja, nu går vi över ruinerna här av det gamla Coop. Tragiskt. Där går en färja till Hyppen från Bure färjeläge på Hälsö. Ja, Hälsö, Bure heter det i och för sig. Och där bakom har du stora Osets fyr, där bak har vi. Och den lilla ön där heter Lilla Osets. Och det är borta någonstans. Nu hittar vi det. Där har vi Hyppen. Också en ö i Nordöarna, norra skärgården. Där har jag aldrig varit i hela mitt liv heller. Otroligt nog, trots 50 år i Göteborg. Ja, här är gamla Coop, filmat från andra hållet då. Tragiskt. Men nu har de en provisorisk affär i alla fall. Här låg en bänk vid gamla Coop. Knippla Öråd sitter här. Ljugarbänk. Där framme ser vi det nya Coop då. Byggt på sådana här modulelement om man säger så. Det fick det upp ganska fort ändå tycker jag. Så att de har en affär här ute i alla fall. Och det är bra det. Vid Coop i Knippla så har de även en kortautomat och toaletter och servicehus då för de som behöver det. Och sen har de även ett hjärtstartare här ser jag. Det är alltid bra att veta att man finns hjärtstartare. Husbilsburna kompisar, de är ju oftast äldre. Då kan det behövas en sån. Det är fråga om liv och död. Det finns även en tvättmaskin här då. 3 timmar, 150 kronor. Då hinner man tvätta mycket. Nu har vi sponsrat en lokal handlare här med lite slantar och det kändes bra gjorde det. Jag har lite kattmat och lite tilltugg till kvällen då. Så att det är bra det att man har gjort en insats för Knippla. Nu är det dags att lämna ställplatser på Knippla. Och vi byter bara ö helt enkelt gör vi. Men det får ni se i nästa film. Ja. Välkommen tillbaka. Nu kör vi. Ja. We were made for each other to hold on to. I was carved out of redwood beneath your moon. I was birthed in the mountains under the sun. Something's changed, you can't see my face in the crowd no more. Something's changed, you can't see my face in the crowd no more. We are living the dream together out here on the road, and our love takes center stage. And every
I was